Hej hej! Nu är vi i fäderens spår. Här har vi varit förut, så det blir ytterligare en etapp på vår färd genom Sverige. För 7 år sedan gick vi Vasaloppsleden. Och det är faktiskt första biten av det som är på väg att bli Treriksröset till Smygehuk. God morgon! Första natten tillbringade vi här på den enorma campingen i Moraparken. När vi nu går in på vad som är Vasaloppsleden och en anslutning till Siljansleden. Så att det blir lite återblick mot Eldris först. Bitar som vi har gått förut. Att gå i själva Vasaloppsspåret är sällan spännande. 8 meter breda grusstigar. Men nu har de ju byggt den här fina asfaltbanan runt skidstadion också. Så nu får vi äran att gå asfalt mitt i skogen. Ja, här verkar vi svänga. Så har vi lämnat Vasaloppet och kommit in på Siljansleden. Vi letar efter Hemulen när vi nu är här vid Hemulån. Eller om det kanske faktiskt heter Hemulån. Och ett litet vindskydd. Det går inte att sova i. Men det skulle gå att tälta om man ville. Om man vill gå direkt från Mora och inte sova på campingen. Ja, men vi fick i alla fall lite Dalarna-känsla till lunch här. När vi stannade till vid Rostbergets fäbod. Den verkar ju i sig vara privat. Men det stod ett bord mitt på leden. Så det lånade vi. Och så ska det finnas ett vindskydd här framöver. Men vi har inte hittat det än. Det här ska föreställa Siljansleden. Det finns ju en risk att vi inte kommer fram sen när vi ska in på mindre kända leder. Det är väl det här. Jag vet inte vad det här är. Det är gallrad skog, men en massa vuxna tallar som har fallit också. Så jag vet inte om det är Johannes. Stormen alltså. Vi är beredda på att Johannes kan bråka med oss. Ja, nu får jag packa ner och klättra över. En jättefin vattenkälla här ut med Rostbergsmossen. Lite svårt att komma åt bara, men man fick hålla sig i stolpen och sätta fötterna i blöt, så gick det bra. För övrigt har det varit väldigt fint här i mossen, även om det är blött. De spångrester man ser, de la de nog ner på 70-talet eller när den här leden kom till. Vi verkar ha gjort underverk med filtret genom att förvara det blött i destvatten och ättika. Det rinner ju på så man undrar om det ens fungerar. Alltså om det filtrerar något eller om det bara rinner rakt igenom.
I natt sover vi i Södra Garbergs raststuga. Primitiv men fin. Och titta på de här blomsterängarna runt omkring. God morgon! En lång och lugn natt här i Södra Garberg. Och vi ska visst fortsätta på Siljansleden hela dagen idag också. Vi går ju på E1 så vi har inte riktigt koll på vilka leder det är vi ska följa. Vi är på väg in i en värmebölja, men än så länge så... Nej, det är ganska lagom. Det ska nog bli bra idag. Ett par 100 meter ner längs vägen. Och sen en rejäl bit ut för sluttningen här finns det en jättefin kallkälla. Jag hade fått för mig att det skulle vara utsikt uppifrån stugan. Det var det absolut inte. Men här på vägen ner så ser vi lite berg och sjöar omkring oss. Har vi kommit en bit till, ett par kilometer till nästa, antar jag, ganska dalaspecifika område som heter Fulåberg. Och det lär väl vara en gammal fäbodvall också. Sannolikt fritidshus idag. Ja, det är visst inte så många som går den här leden. Det finns varken stig eller markeringar. Det blir lite spänning. Yla om du ser en markering. Jag kan nog inte yla, men jag ser en markering. Det ska ju vara en vandringsboom i landet efter pandemin. Men sen vi lämnar Moraparken har vi inte sett en enda människa bokstavligen. Och den här stigen har inte trampat så många fötter de senaste åren. Och nu har vi gått långt i den här snårskogen. Åmbergs fäbodar. Det är också ett fritidshusområde. Ja, här finns det faktiskt människor. Jag har inte sett en enda människa sedan vi började gå. Här vid Siljansfors masugn har det blivit dags för en lunchpaus. Vi går på resterna av ett tämligen ambitiöst damm- och kanalsystem som hörde till Siljansfors bruk. Här är tydligen en ålsump. Ålarna simmade in här så kunde man fånga dem. Titta, vi har hittat en sån här raststuga till. Likadan. Den här kallas för Långsjön. Det ligger en sjö en bit härifrån som heter Långsjön. Så här har vi nattkvarter idag. God kväll. Ja, det var kanske inte mycket jag filmade idag. Vi gick ju förbi några fina fäbodar. Men de flesta är ju semesterhus nu så att man kommer inte riktigt nära. Och så var det någon som var helt övergiven. Det är såklart ännu tråkigare. För de som folk äger, där hålls ju ängar och omgivningar väldigt fint. Och sen blev ju leden betydligt bättre efter trasslet med slyet och de dåliga markeringarna som jag filmade. Så det var fin stig och det var väl uppmärkt och så här. Men det händer som ingenting. Det böljar lite upp och ner. Och är mestadels tallskog. Inte så mycket fallna träd än så länge. Det har varit bra. Men jag kom inte ens på att ta upp kameran. Jag är ju van vid att det ska vara lite sjöar och vackra saker och så här. Här är naturen ändå lite slättstruken faktiskt. Men vi har ju fantastiska dagar. En sån här fantastisk kväll nu. Så att ja, men vi fortsätter. Här på Siljansleden är vi fortfarande. Men framförallt på Europavandringsled 1 då.
God morgon! Ja, som ni ser så fortsätter vi på Siljansleden. Jag trodde kanske vi hade lämnat den vid det här laget. Vi går nog in på Romboleden också. Och så tror vi att vi ska komma till lite civilisation idag och sova på en camping ikväll. Framme i Malibambo så har vi det här som ser ut som en friluftskyrka. Platsen är till minne av en kvinna som hette Malin och levde på 1300-talet och sägs ha räddat mängder av Solleröbor från pesten. Vi börjar på en jättefin stig idag. Men jag kanske har klagat lite på leden tidigare. Och skogen har övergått till att vara en blandning av gran och tall. Men det är fortfarande väldigt fint. Gles fin skog. Blåbärsris i botten. Vi är framme vid Rossbergs fäbodar. Jag tror det är fritidshus där också. Men det var fint här. Jag måste ta reda på vad mitt favoritgräs heter. Som är uppsidan av alla kalhyggen. Och där borta har vi Gesundberget. Vi ser baksidan. På andra sidan är det en skidanläggning. Då har vi kommit igenom de första riktiga fällorna. Men här när vi fortfarande är på Siljansleden så var det fantastiskt fint röjt. Tack för det. Mångsbergs fäbodar och by. Det är jättefint. Jag tror att det är en liten badplats. Riktigt idylliskt här i Mångsberg. Fantastiskt fint och välhållet. Återigen får jag nytta av mitt paraply när det småregnar lite så här. På en lugn vandring på en liten landsväg. Det brukar alltid bli något konstigt bakgrundsbrus när man filmar. Men här måste ni nästan kunna höra vad spökligt tyst det är. 2 fåglar. Och där var vi framme vid nästa fäbodställe. Åsens fäbodar. Och då ska vi bara gå några 100 meter till och hitta Åsengårdens camping. Och så lyxigt tänkte vi stanna ikväll. Det ligger ett litet vindskydd uppe på åsen. Fina vyer över Siljan, äntligen. Oj, här kommer en massa djur. Hej. Då är vi på en fäboda. Här kommer det en massa fen. Låt. Hjälp! Här skulle det gå fint att sova om man lyfter ut bordet. Sen är ju frågan om det riktigt är meningen. Och jag måste få rekommendera Åsengården med den här utsikten. Vi tältar och har just bastat. Men titta på den här vyn över Siljan. Poolen kan man använda om man så vill. Ja, det är riktigt fint här. Ja, lite får vi lyxa också.
God morgon! Jag hade en riktigt fin etapp igår, det måste jag väl ändå säga. Ingenting speciellt, men fina fäbodar och jättemysig barbetäckt stig. Och jag kan verkligen rekommendera Åsengården. Nu åt inte vi här, men jag är ganska säker på att det var bra mat också. Allting är välhållet och välordnat. Kunnig, bra, fin personal. Servicehusen är väl inte riktigt up to snuff, men det funkar allting. Och bastu fanns det som var bara att sätta på och använda. Och idag, ja, vi fortsätter på det Siljansleden fortsatt. En något mulen, men ännu inte så värmeböljig dag. Vi har kommit till den söta sjön Svarttjärn. Och så får vi se om det här är ett pilgrimskapell, eftersom vi även är på Romboleden. Eller ett rastskydd. Eller möjligen både och. Det låg väldigt fint i alla fall. Första badbara sjön på hela turen. Inte dumt. Ja, men strängt taget både och tror jag. Ingen skulle nog säga något om man sov över här. Och så har vi kommit till nästan öppna fäbodställe. Som heter Julåsen. Vi stannar för en lång lunchpaus här vid Kollsjön. Jättefin rastplats. Och efter 3,5 dagar ska jag få första badet på hela turen. Och så Jobbsarbo fäbod. Otroligt välskött. Hör ni gransångaren? Och vet ni hur man vet att det är en gransångare? Det är för att man lär sig det engelska namnet. Common chiffchaff. Chiffchaff, chiff, chiff, chiffchaff, chiff. Nattkvarter blir vi fina Brasjön. Det är verkligen en fin plats, men lite försummad. Så vindskyddet ser väl kanske inte helt tätt ut. Och så behövde tältet ändå upp för det var lite fuktigt. Så nu bor vi där borta istället. Alla kläder har fått sig en uppsköljning. Och vi har också badat i sjön. Titta vilken ljuvlig kväll vi har här vid Brasjön. Klockan är 9. Strålande sol. Det var varmt idag. Men ändå inte, återigen, någon riktig värmebölja som det verkar ha varit i stora delar av landet. Och nu får vi se, det skulle visst bli 19 grader i natt. Så det var lite kyligt. Skämt. Men som sagt, en väldigt fin kväll här. God morgon! Värmeböljan ska kulminera idag, men vi är inte nära 30 än och vinden har satt igång, så att vi hoppas på att vi klarar en bra idag också. Det var en fin natt här vid Brasjön. Platsen känns lite övergiven, lite lätt förfallen, men det är i alla fall rent och snyggt och allting man behöver finns. Så att den kan vi rekommendera. Vi fortsätter en liten bit till på Siljansleden
Och sen svänger vi söderut på lite diverse leder. Men det är Europavandringsled 1 vi ska försöka följa i första hand. Ja, men det är varmt. Det är faktiskt lite vind. Och så har det dissat till sig. Så vi har inte solen rakt på oss. Så det går ganska bra. Fin stig. Just här är det väldigt fin skog också. Det är verkligen en sak de är bra på den här leden. Och det är gratis raststugor som man får övernatta i. Och sen är vindskydden sovbara. Och här är vi vid Björntjärn. Det går bra att ta vatten här nere i sjön, men den är inte så badig. Det var ett väldigt fint ställe. Och vi fick runda några fallna träd. Och då klev jag ner i ett jordgetingbo. Som tur var så blev det bara 2 stick. Tog en liten genväg så att vi går genom yxbodarna istället för att runda yxen. Jag vet inte vad det är vi missar, om vi missar. Här är en vattenbrunn. Idag är det svettigt. Men här i Östra Balkbodarna fanns det i alla fall en kallkälla. Man fick gå en liten bit. Men den har vi läskat oss lite i. Och så ska vi på det igen. Vi har gått en lång bit här längs fina Djursjöns strand. Vi skulle gärna tälta här. Det är hus överallt. De enda bra platserna är på folks tomter. Och även om det inte är folk där så är vi inte riktigt funtade så att vi ställer tältet på någons tomt. Vi kunde hitta någon och fråga om lov kanske, men här är inga människor. Nu gick det en hund över stigen. Så det kanske är någon människa här. Nej, vi får ge upp de där tältförsöken. Vi hittade den här fantastiska platsen. Men vi frågade om lov för det kändes ganska privat. Och svaret blev nixpix. Så, då har vi slitit oss upp för hela backen till Skinnaråsen. Eftersom vi inte kunde bo vid Djursjön. Och så har vi 3 kilometer kvar till Ljusbodarna. Och så hoppas vi att raststugan där är ledig. Vi valde att ta oss rakt genom myren efter Skinnaråsen. Istället för att gå nästan dubbelt så långt. Och det är lite blött här och där, det får man säga. Det stod en konstig svängpil här ute mitt i myren också. Jag bara hoppas att vi kan följa ledmarkeringarna rakt fram. Jaha, nu ägnar de sig åt. Nej, det är ju en hord, det är ju en kriga också. Ja, vad vill ni? Jag har väl ingenting som inte redan har i museet. Det blev ju bra det här. Att vi fick gå till Ljusbodarna och sova i raststugan här bakom. En lång dag, men väl värd. Fantastiskt fint här på tunet. Och en bra källa, vattenkälla. Alldeles nedanför. God morgon. Tack för en fin natt här i Ljusbodarna. Vi har vaknat till en lite kvalmigt varm morgon på vad vi tror är den här vandringens sista dag. När vi ska ta oss ner till Mockfjärd.
Riktigt fin start på dagen. Idag är det gles, ung tallskog och en hel del fina mossar. Och varmt. Naturen tar över. Skinnaråsen, ljusbodarna. Fast det är lite konstigt, för det är vi inte på. Tallar går längre än man tror. Här är det absolut första tecknet på att vi är på E1. Vi avskyr vägar. Men nu var vi så lata och på hemväg att vi följde E1-spåret här på vägen. Trots att leden gick en bit i skogen. Ja, det var det så mycket fäbodar så jag inte ens orkat filma dem idag. Men forsbodarna ser ju otroligt fint ut. Stigen mellan forsbodarna och gråbodarna är väl utmärkt, men sällan gången. Och nu borde vi ha mindre än 1 kilometer kvar. Det var bra så här långt. Högbergsdammen. En badplats dyker upp. Här ska vi tvätta av oss innan vi tar bussen från Mockfjärd. Hej då! Från busshållplatsen i Mockfjärd. Nu åker jag hem. Positiva detaljer från den här turen var de fina raststugorna och slogbodarna. Att man fick gå förbi så mycket fina fäbodvallar, även om de flesta är privata och inte någonting man strosar runt i fritt. Och att stigen för det mesta var mjuk och barrig. Och på negativa sidan ligger väl att det händer inte så mycket på den här leden. Det är olika åldrar av produktionsskog man går igenom. Ingen gammelskog någonstans, utan hyggen till halvgamla träd. Men för all del, i den här värmeböljan har allting gått jättebra. Och någon gång kommer vi nog tillbaka och tar sista biten ner till Kloten för att knyta ihop vår genom Sverige-tur. Tack och hej för den här gången. Ha det bra. Hej då.